Efter att ha varit borta från löparbanorna i nästan ett helt år är Sanna Kallur nu tillbaka i träning. För Expressen berättar hon om rädslan att behöva se tillbaka på karriären och känna att hon inte har gett allt. Ja, jag har börjat springa för ett par veckor sedan. Så det är härligt. Det är en otrolig energikick att få verkligen känna att man är mer, att man tar steg åt rätt håll. Jag gjorde ju en tävling i januari 15. Men sen fick jag fick lite ont efter den tävlingen och det tog ganska lång tid innan det la sig. Och precis när jag hade börjat kunna trappa upp träningen igen så slog jag i benet i en häck. Precis på det området där jag har problem. Och då fick jag ganska rejält ont igen. Men ändå har du lyckats på något vis att hitta motivationen och ändå fortsätta att träna. Hur gör du? Jag tror det viktigaste knepet är nog att jag påminner mig själv om att... Alltså för jag vill verkligen inget hellre än att kunna springa snabbt igen. Alltså det finns inget härligare än att springa och bara vara helt inne i den känslan av hur benen bara slår i marken så här och man kan trycka till. Och, ja, det är helt underbart. Det finns inget som jag... Jo, såklart min familj. Jag älskar dem. Men ja, det är helt underbart att få göra det. Och jag vill ge det här alla chanser jag kan. Jag vill inte kunna se tillbaka i backspegeln att jag slarvar med det eller att jag gav upp precis innan det. Nej, så jag vill ge det chansen. Jag löper linan ut på det här. Och målet på den här linan OS i Rio? Ja, det är helt klart min stora målbild. Och skulle jag ta mig dit så vore det en otroligt mäktig känsla.